Välkommen till Vardagsprepping. En YouTube-kanal för dig som vill stärka din beredskap och ha roligt samtidigt. Och lära dig tillsammans med oss. Jag ska ju installera en bevattningsanläggning från jordnära. Som kommer skickas till mig ett antal lådor. Och här har jag då filmat, gjort en liten skiss på hur jag har tänkt mig mina odlingar och de olika bevattningarna. Här ska då vara en bevattningsledning som går här. Det tänkt ska en vara här som ska gå över till de här pallkragarna. Så ska det vara en in till själva växthuset. Och allting ska vara i droppbevattning, för det har jag fått reda på från Daniel att det går att använda i stort sett allting. Det är att föredra framför cirkelspridarna. Så jag hoppas att det här kan vara intressant att se när jag och min son installerar detta. Här har ni mina odlingsbäddar. Där jag ska installera bevattning. Som är ett betalt samarbete med jordnära. De sponsrar med anläggningen och vi visar hur man gör. Här ska vara tre olika slingor. En slinga till den här raden. Och en slinga till raden här i mitten. Och så en slinga som ska gå här längs kanten in i växthuset. Och då har vi då gjort upp en liten ställning här till att börja med. Som där ledningarna, vattenledningarna ska gå. Och här ska då sitta en, mitt på här ska sitta en stolpe. Där ska sitta en timer med fyra olika uttag. Man kan ha de här slingorna i olika ordning. Var ska då vi få vattnet ifrån? Och jag har då tänkt tre olika lösningar. Det ska allting se vara med en pump. Här har vi då IBC-tankar som kommer att fyllas på från stuprännan. Den här upphängningen är dock bara provisorisk än så länge, för det ska regna mycket i helgen och nästa vecka. Jag tänkte det är synd att gå miste om den vattenmängden. Sen i trädgården så har jag även en brunn. Här är en brunn med en gammal pump som inte fungerar. Så pumpen jag har köpt ska dels kunna användas här vid brunnen och dels användas vid IBC-tankarna. Sen finns det möjlighet att direkt från vattenutkastaren på andra sidan huset dra en vattenslang in i timern. Förvägstimern och därifrån använda det till bevattning. Men det är ju den sista källan till vatten jag vill använda. Först och främst regnvattnet och sen vill jag ha brunnen och då sist vattenutkastaren, för det vattnet kostar ju pengar. Så här ser det ut för tillfället. Detta kommer arbetet kommer visa mer detalj sen när vi väl börjar installera det. Och som ni ser här så kan vi ta oss en liten check in i växthuset. Här är ju än så länge inte mycket. Här står ett antal papperskorgar som jag använder till att odla potatis i. Som står här inne till det börjar bli tillräckligt varmt för dem ute. Det är fortfarande minusgrader på morgonen. Så idag ska vi fortsätta installationerna. Vi började bygga ställning sist. Det här är alltså jordnäras bevattningssystem. Droppspjut som vi ska installera. Det är alltså de här som är droppspjuten som man trycker ner i jorden som sen vattnet sakta droppar ifrån. De här sitter då fyra och fyra monterade på en sån här liten sak som vi sen kommer installera längs bevattningsledningarna. I de här lådorna så är där en mängd olika saker. Väldigt, väldigt många olika saker, men jag som vill ha ordning har då öppnat upp samtliga lådor och sorterat upp sakerna så de inte ligger hull om buller. För att det ska bli lättare att hitta, för att det ska
ska vara snyggt och ordning. Sen kanske jag har lite problem med det, att det ska vara ordning. Som vi kanske ser på bilden som Martin klipper in här. Det ska vara ordning även när man äter godis. Nu ska vi börja ta den här ledningen och montera. Den här är rätt så fast och böjlig, så när man ska göra saker med den sen så är det där. Så tipsade Daniel om att man skulle doppa den i en termos med varmt vatten som vi har med oss här ute sen, för att det ska bli det lättare att föra på dem på de här olika måndstyckena. I och med att den är så fast så kan man inte böja den, utan vid varje böj så måste man nog installera sådana här små T-böjar. Och de är väldigt svåra att trycka på här, så man värmer man upp den här lite grann med varmt vatten så blir den lättare att föra in. Men vi ska börja installera här. Det är inte så mycket att se i början, alltså vi kommer ju jobba vidare, sen filmar vi lite grann efterhand och visar hur det fortgår. Vi ska börja dra kabel till ledning här längs den här, fästa upp den längs biten här och längs kanten på pallkragarna eller odlingsbäddarna här. I den här ledningen sen så ska man ha det här lilla verktyget som ser ut så här. Som man använder för att trycka hål i slangen. I hålen sen så fäster man de här små. Trycker man ner den här lilla in i slangen. Och på i den här sen så monterar man själva den här biten genom att sätta fast den här. Sen hjälper den här till att dosera ut vattnet. Så på varje sån här liten så kan man då stoppa in en sån här sak med 4 stycken droppspjut. Så det ska vi påbörja nu här. Arbetet med att installera de här. Så nu har vi installerat längs hela kanten här. Kabeln. Och nu ska vi komma bort här till böjen. Och då ska vi skära av den här och sätta fast den här lilla böjen. Det skulle vara enkelt att skära. Ja, den var ju väldigt, väldigt lätt att skära. Sen skulle man doppa in i varmvatten, för det skulle vara enklare. Då gör vi så. Doppar vi ner den här i lite varmvatten. Hur länge vet jag dock inte, men testa så. Så, kanske sitter den här. Så, har vi satt fast en böj här. Sen ska vi fästa den här och sätta på en slang här bort som ska gå upp till timern så småningom. Så här har vi då dragit fram de 3 ledningarna som sen ska upp till timern. De 3 olika bitarna vi har. Och här, den här ledningen här har vi dragit bort här. Bort till hörnan. Sen ska vi den ner här och dras längs jordkanten. Och sen grävas ner och så in under balken in i växthuset till den ledningen som vi ska försörja växthuset på. Alla odlingar ska vara där inne, tomater, gurka och paprika och chili. På den så ska det vara speciellt, där i taket där ska vi sätta 2 stycken såna här. Jag kommer inte på vad den heter för någonting, dimspridare.
när det blir riktigt, riktigt varmt så kan man sätta igång dem så att den kyler ner hela växthuset. Det är sådana små mojänger man sätter på då som sprutar ut en dimma i växthuset som sänker temperaturen några grader. Och där måste vi då koppla upp en ledning in i växthuset som man kan sätta på och stänga av. Så att de här dimspridarna kan inte gå igång i vanliga fall utan bara speciellt när man öppnar upp den. Men det kommer vi till sen när vi ska göra ledningar in i växthuset. Och de gör vi nog inte idag utan det får vi se lite grann sen när krukor och så vidare placeras ut där, hur det ska se ut där ute. Vi kommer dra ut den ut i växthuset nu i alla fall. Och det är det vi ska göra nu. Har vi dragit in kabeln här eller vattenledningen längs kanten här. Och det som ska vara potatisland och bönor. Så har vi grävt ner den här under gräsmattan. Och in under balken till växthuset. Att den kommer upp på andra sidan här in i växthuset. Och här ska vi då dra de här bevattningsledningarna sen när jag har planerat hur det ska se ut inne i växthuset. Men nu har jag alltså dragit ledning in hit. Så det blir på vägen. Nu ska vi börja installera droppspjuten. Och det gör man med det här lilla hålverktyget. Så man sticker hål och sätter fast de här små plopparna. Och här har vi ju livets dryck. Eller vad säger du Anders? Pepsi Max. För er som inte vet, testa. Det är bättre än kaffe. Så tar man det här hålverktyget och så ska man bara liksom trycka hål i slangen. Man trycker in den här lilla åt vänster. Det har sagt än gjort. Så. Så sitter den. Fäster man droppspjuten där sen. Tänkte jag skulle ha två stycken i varje fallkrage. Så det blir åtta. Plopp. Så får man sån här. Jag tänker vänta och stoppa i själva droppspjuten till jag har planterat saker när jag ska börja vattna här. Annars bara hänger de i vägen här under tiden jag planterar. Men sen när jag planterat så ska jag sätta ut dem. Ska jag fortsätta göra hål här. Och när vi ska sätta de här droppspjuten på ledningen härifrån så ser vi att det räcker inte bort i den bortre delen av balltagen. Så har man här så man kan tillverka egen önskvärd längd. Så vi behöver göra i de bortre delarna här på de här pallkragarna. Får vi se hur långt detta räcker. Och då vet du, från slangen här så mäter vi uppåt hur mycket den kan behövas där. Så lång där ungefär. Så mäter vi den första, så ska vi göra 20 stycken lika långa sladdar, slangar till resten av pallkragarna. Så vi sprider ut det här jämnt. Sen får vi se hur vi gör i det här landet här borta. Jag är inte säkert att jag har tänkt rätt där, men ibland så blir det galet. Så sätter man på dem här på de här små bitarna. På varje sån här som man fäster på den här i vattenledningen. Så försörjer jag den här fyra stycken samtidigt. De här så står det i den här fina broschyren här. Jag har för mig rätt här. Den gröna ger 2 liter. 8 liter i timmen. Olika mängdvarianter. Den som är grön och brun. Som den här. Grön och brun. Den ger 8 liter i timmen. Fatten. Om man då 4 stycken på samma sån här så blir det 2 liter till varje droppspjut i timmen. Så ska vi tillverka såna här och sätta ut de här. Så nu har vi installerat droppspjuten också på slangarna. Och vi gjorde faktiskt som man inte ska.
Daniel är mycket tydlig i sina instruktionsfilmer att man inte ska installera droppspjut och cirkelspridare på samma ledningar. Men varför göra som ett proffs säger? Att jag aldrig lär mig. Men vi får se, vi kanske gör om det här till en fjärde slinga med de här i så fall. Men det känns lite sådär att dra en sån liten slinga. Men nu är det alltså färdigt. Här är då installerat droppspjuten. Kommer att sättas ut här sen när det är planterat. Det börjar växa. Färdigt i alla pallkragarna, alla odlingsbäddarna. Det som är kvar här är ju att installera timern på en bit upp här och installera de här tre olika ledningarna in i timern. Men det räcker ju inte bara det också, vi måste ju ha in vatten såklart. Som jag sa tidigare när jag gjorde en inledning på filmen så är det ju planerat för att få vatten från tre olika källor. Dels ifrån IBC-tankar för att ta vara till regnvattnet eller i den egna brunnen som ligger där bortom huset. Eller i värsta fall så får man använda direkt från utkastaren på andra sidan huset. Så att det alltid finns möjlighet att få vatten till odlingarna. Det som är kvar här nu är ju att installera det inne i växthuset. Jag ska skissa lite grann där hur vi ska göra det på bästa möjliga sätt. Där är ju dels ska det vara droppspjuten och sen ska det vara en separat liten ledning med av- och påknapp så man kan sätta på de här dimspridarna som ska sitta i taket som kan kyla ner hela växthuset om det blir riktigt, riktigt varmt. Idag är det 10 grader i luften här inne i växthuset. Idag är det 26. Så det värmer på rejält. Och som avslutning så känner jag att jag är värd en bit. En lite Pepsi Max. Tack så mycket.